Hallås, galosch. Det var Hampus här igen och välkomna till nästa del, som jag inte kommer ihåg vilken del det här blir, men monster. I alla fall, i den här delen så skulle jag utforska den här lilla grottan här och förhoppningsvis så hinner jag lite mer än det med. Så vi kör lite iron. Så vi börjar med, är alltid kul. Iron. And lots of it. Oj, shit. Sorry. Är det sorry? Nej men, vad sjutton? Kan jag inte gå upp där eller? Jag vill bara... Nej men det... Varför? Det ska ju gå. Varför går det inte? Nej! Nej, jag får göra det. Jobbiga sätt. Så. Ja, det var nog allt det då. I alla fall. Då ska vi se. Det där järnet kan vi ju börja med att ta. Som är där. Även om inte jag börjar med att ta det, utan jag börjar ta det där andra järnet, men skitsamma. Vilket håll ska vi börja åt? Jag tror vi kör hitåt, tror jag. Så är det här. Typ bara grus. Inget annat. Det är synd. Det är nog ingenting mer här bakom. Nej, det gör inget. Vi kör på kolet här bara. Även om kol är det tråkigaste att hacka hela Minecraft. Men... här blir det mörkt. Ja. Åh, vad mycket kol. Vi skiter i kolet. Har så mycket kol i alla fall. Hopp. Okej. Okay. Då ska vi se. Vi går... let's go. Let's go this way. This way. This way. With an all-American accent. Antar jag. Här ser spännande ut. Jag tror att det här är... Oj, shit! Pannkaka. Var kom det ifrån? Where did it come from? Därifrån! Åh, måste skjuta honom. Jag har två pilar. Nu gäller det. Var är du? Och den spindeln med. Shoot! Här! Det var första. Och nu andra. Ha! Jag fick honom! Yay! Och dig. Du kan åka i lavan, tycker jag. Åk i lavan! Där! Lite till. Ha! Ägd! Får vara försiktig här när det är vatten och lava. Rinnande vatten och lava, det är aldrig kul kombination. Det vet jag. Då blir det i och för sig obsidian, men alltså, om ni fattar vad jag menar. Okej. Och så kommer vi upp hit. Så. Då så. Då är frågan vilket håll. Jag börjar hitåt. Åh, redstone. I massor. Redstone tycker vi om. Redstone, vad ska vi göra med redstone egentligen? Eller vad tycker ni jag ska göra med redstone? Med allt det redstone jag har. Kanske lite såna här... vad heter det? Pistons. Så jag kan göra maskiner och sånt där. Det låter som en bra idé. Vi tar det där med. Vad kan man mer göra? Man kan ju göra typ redstone repeaters och typ massa andra saker. Ja, det får vi ta i efterhand. Eller allt som allt när tiden går. I alla fall, här var det ännu mer. Se om vi kan... Så. Ja, nu gick det att göra så som jag försökte göra förut. Oj, shit, vad hände med dig? Bara flög in i lavan. Smart fladdermus. Inte. Redstone. Åh, shit. Jag ska inte åka förstöra den stenen bara. Det var det dummaste jag kunde göra nu. Så. Nu ska vi se. Här. Hur mycket redstone är det? Oj, så. Tackar. Sen här var lite järn.
Det är mycket resources som man får nu i de här grottorna. Hit ska jag vänta med att gå upp, för jag vill inte gå vilse eller någonting. Jag ska göra lite markeringar på var jag är och sådär först. Typ den här kommer jag ju känna igen att det är hit jag ska om jag vill hem. Oj, där var en creeper. Det var inte så snyggt gjort utav mig. Vad är det där? Ah, det är en fladdermus. Såg inte riktigt vad det var. Så. Zombie. Där var det järn. Det behöver vi inte ta nu. Where are you, zombie? Där, ja. Oh shit, det är en sån där infected villager eller vad det är. Jag undrar om man botar den där. Alltid undrat. Men jag antar att det är... kommer jag väl få reda på någon gång i framtiden. Man ska mata dem med deras barn. Det är enda sättet att bota dem. Nej. Guld. Tyckte jag såg något guld där borta med, men jag tar det här först. Åh, det är många monster här. Take that iron. Thank you. Shit, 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 shit. Carrible, shit. Oj, shit. Hold metal, Lotus. Shit. ska se. Käka lite. Oj. Och två stycken till. Tre stycken. Fyra stycken. Det måste nästan vara en spawner där uppe. Jag ska nog... Okej, så. Det var nära ögat. Jag tror när jag ska kolla vad det är där uppe, för jag får nästan känslan av att det borde vara en spawner nästan. Om det kommer så jäkligt många på en gång. Jag gör det sen, jag gör det sen. Där var du. Se om jag kan. Hur många pilar har jag förresten? En. Ja, då är det meningslöst. Vi måste på något sätt gå fram och döda den. Nej, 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 nej. För mycket lava. För mycket lava. Skydda mig här inne. Okej, nu kan du inte skjuta mig. Oh. Pop, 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 pop. Oj. Så. Run for your life. Ah! Sköt mig bak igen. Nej, vi bara tar det som finns här. Jag vill inte riskera mitt liv. Oj. Shit. Vänta nu. Är det där vad jag tror att det är? Är det här? Haha, titta här. Det här är alltså golvet. Eller typ. Det som är taket där i golvet här borta. Ja, hur ska jag göra det här då? Det här är jättekrångligt. Vänta nu, där är en sån. Kan jag så. Sen så där. Så, sen så. Och sen så. Haha, man får inte vara dum. Måste jag göra. Man får inte öppna den här nu. Och inte något utav det här. Det är säkert asmycket. Asmycket lava. Gå upp här. Ska vi kanske ännu mer guld. Nu är det någon spindel här. Känner på med det. Och lapis. Nu gäller det att det inte går vilse i det här stora systemet utav bajs. Utav grottor. Sorry. Åh, där var du. Där var du. Oj, shit. What the fuck. Var kom den ifrån? Den bara åkte ner. Ja. The top of the randomness hill. Antar jag. Shit, shit. Oj, gud. Det var nära. Jag tror att jag var på väg åt andra hållet. Gud, det här är stället till livsfarligt. Jag måste verkligen säkra det här stället på något sätt. Utan att gå vilse. Det är ingenting mer här. Nej. Då gör vi så här att vi... ta det här guldet och så sticker vi härifrån. Jag gillar inte när man går runt i grottan utan att veta var hem är någonstans. För det kan vara jäkligt jobbigt att hitta hem. Oj. Vart var det hem nu då? Det var här den där skelettet sköt mig i alla fall. Det vet jag. Då ska vi se. Hit kanske. En massa lapis i alla fall.
Antar jag är bra. Får se nu. Vilket håll gick jag åt? Ja, jag vet inte riktigt. Om det är... Ah! Här var det. Oh shit! Gud. Jag hatar när de bara åker ner. De bara åker ner hela tiden. Jag måste göra något slags tak här något slag så att de inte... Så att de inte... gud. Jag gillar inte det här stället. Oj. Ska se här nu. Ta det där, ta det där. Svårt. Det går ju inte. Kanske om jag... Så ja, så. Nu så. Tackar. Om man ska ta och bygga sig... Oj, jäklar. Hej på dig. Sen vi kan. Det är så här. Haha, nu är inte så kaxig längre. Har jag inga mer pilar? Det gör ingenting. Kan... Light glitch, precis där. Ja, men vi gör så här. Jag har en plan. Och den planen är att vi ska gå hem. Och lämna våra prylar. Sen ska jag göra en liten grottbas här nere som jag kan använda som mine. Mineshaft, mine. Typ liknande. Och där var jag, det var här jag gjorde min sån där. Vad tusan var den bra för nu igen. Just det var för att jag skulle hitta hem. Just det. Då är frågan vilket håll som var hem. Okej, vi har två möjliga val här. Ena vägen är dit och ena vägen är dit. Vi börjar hit. Oj, vänta nu lite. Nej, inte hit. Hit. Jag har glömt bort varifrån jag kom. Det är lite synd kan man tycka. Okej, då är det bara inte hit. Då var det bara ett val kvar. Och det är... Hit bort. Då måste det vara härifrån jag kom. Och här är den här... Käften, eller den här... gud. Inte bra. Bygg upp. Okej. Vilket sketet håll var det nu då? Inte dit. Obviously. Hit var det. Vänta nu. Nej, nu var det där jag kom ifrån. Det är så jobbigt. Hit var det. Tack. Jag är så dum i huvudet ibland. Okej. Jag är så orolig för att jag ska gå vilse. Just det var här min väg som den där skelettet förstörde. Just det. Eller den där creepen förstörde. Just det. Och hit upp. Tror jag stämmer. Eller? Nej, det var det inte. Nej, hit var det inte. Hit var det inte. Eller? Jo, det var det. Nej, det var det inte. Eller? Jo, hit var det. Ja. Då så. Ska se här. Och så upp hit. Nu kan vi äntligen pusta ut. Så, ja. Ska se. Oj. Är de på mitt tak? De måste vara på mitt tak, tror jag. Jaja, vi ska se om vi inte kan dumpa lite saker här. Okej, vi ska se här. Jag behöver inte, jag vill gärna spara på några saker. Typ de här vill jag inte tappa bort, och inte den heller. Sen. Ja, den ska jag inte ha med mig, den ska jag inte ha med mig. De ska jag nog inte ha med mig. Jag ska bränna lite saker. Jag ska bränna lite iron och lite guld. Börja med iron här. Sätter den där. Och lite guld. Där. Så någonting. Och medan vi väntar på att det bränner. Så säger jag. Hej då, antar jag. Nej, men jag får avsluta den här delen här.
Tack för att ni tittade. Gilla videon. Så syns vi i nästa del. Och då ska jag ner och göra min bas där nere. Så tack för att ni tittade. Hej då. Jag måste verkligen sätta någonting här uppe. Ja. Hej då.